fortfarande skulle sitta i kväll till Stockholm. Men som utrikesminister så intresserar jag mig för den typen av saker. Vi ska alldeles strax släppa Husby och det som hände i våra förorter, men till sist då. Sverigedemokraterna, de har deklarerat att de vill se undantagstillstånd och utegångsförbud i de drabbade områdena. Vad säger de om ett sånt tag? Ja, det är väl bra om de själva håller sig inomhus till att börja med. Så att de kan ju börja med att köra det på individuell basis, så tror jag att det möjligtvis kan bidra till en positiv utveckling. Mm. Men det är inte ett förslag som du känner att man kan bemöta seriöst? Det verkar inte så, nej. Hur Carl Bildt förra veckan ordnade Stockholm Internet Forum för tredje året i rad i ett val på den här